Jag har varit verksam som ortopedtränare i över 30 år. Jag har behandlat personer inom arbetslivet och dessutom rest runt jorden och hjälpt idrottsstjärnor med deras belastningsskador. Weightsoles är ett nytt träningshjälpmedel från Los Angeles i USA. Det är en viktsula, det är en sula med vikt som du placerar i dina skor. Den är tillverkad av ett unikt patenterat viktmaterial som gör att varje sula väger 227 gram. Syftet med Weightsoles är att skapa en enkel väg till träning. Det är för dig som vill komma igång med din motion genom till exempel promenader eller för dig som inte har tid att träna. Eller för dig som tränar redan men vill få ut mer av din träning. Fördelen med Weightsoles jämfört med andra träningshjälpmedel som till exempel viktmarschetter eller viktvästar och så vidare är att vikten är placerad under kroppen och dessutom i formen av ett ortopediskt inlägg som minskar risken för onödiga överbelastningsskador. Enligt en svensk vetenskaplig fysiologisk studie fick en grupp personer testa viktsulorna i 8 olika hastigheter under 40 minuter. Så visade man att förbränningen ökade upp till 23%.